klart för spel från Estrada Alingsås, andra VM-kvalmatchen Sverige mot Malta. Kadivar kommer runt och så spelar han Fehim Smailovic, 1-0 Sverige efter 2:25 på klockan. Kadivar. Martina Taina är för tillbaka till Nima Kadivar som skjuter och så kommer skottet i mål. Ja, första målet i tävlingssammanhang då för Martin Atay Najafi, 2-0 Sverige innan 4 minuter på matchuret. Vilken drömstart. Söderqvist. Smailovic, ja, den där bollen når fram till Hiseni och här har vi ett svenskt 3-0-mål. Petri Chubi är det som är sist på bollen, men vilket anfall. Väldigt mycket tid kvar i Sverige. Det är nog inte det allt för bekväma. Här kommer i alla fall ett reduceringsmål. Mark Summit reducerar. Men det är knappt 12 minuter kvar av den här matchen. Ja, till slut så kommer ett förlösande 4-1-mål. Frågan är om det här i alla fall tar luften ur Malta. Martin Atay Najafi. 2-målsskytt. Sverige leder 4-1. Och då fel passning. Och här kommer nästa läge. Och här nästa räddning. Solberg som gör en enastående match i Sveriges mål. Överlägset en svensk som presterar på högst nivå idag. Malta kassen, men går tillbaka bollen snabbt. Solberg, ska han göra mål? Det vore han ju värd. Chubi, ja, han släpper den oerhört elegant till Nima Kadivar som gör mål för andra matchen i följd. Sverige gör 5-1 på Malta. Och där går slutsignalen och vi konstaterar att Sverige har tagit sig vidare till main round i detta VM-kval. Detta efter seger då först igår mot Armenien, 3-1, och här mot Malta med 5-1. Ja, det var inget snack om saken. Från Estrad i Alingsås, gruppfinalen mellan Belgien och Sverige. Och där är vi igång. Ja, blir en lurig variant direkt. Här är Petri Chubi som kliver emellan och gör 1-0 Sverige! Efter 12 sekunder bara! Carello Aleixo får ingen frispark. Chubi! Och han placerar in 2-0! Slut från distans som går i mål. Det kommer ett skott från några meter in på offensiv planhalva. Det är Valentin Dujakier som trycker in reduceringen för Belgien. Denis Pinheiro letar efter skottläget. Skjuter också och kvitterar för Belgien. Harbi. Boll av Legic. Som kommer tillbaka. Till bollen för Sverige. Här är Hiseni som skjuter och bollen touchas. Och Albert Hiseni ser till att Sverige tar ledningen på nytt. Avslut i mål. Det är kvitterat. Ahmed Sabati kvitterar med bara 6 sekunder kvar på matchuret. Ja, och vi är igång minsann. Här då, istället åt andra hållet så gör Ibrahim Adane på det här viset. Han har skapat oreda hela matchen för Sverige. Pinheiro, Adane spelar. Här och nästa läge. Och Belgien utökar. Det står nu 5-3. Och det är
bara en minut spelad av den andra halvleken. Ahmed Sabat i målskytt den här gången. Mottagning. Och här kommer också Belgiens 6-4 mål. Det är Lucas Diniz Pinheiro som gör det. Det 1034 åskådare som nu får se Belgien göra 7-4. Valentin Dujakier, han är tvåmålsskytt. Söderqvist vänder runt och så gör han Sveriges reduceringsmål fram till 7-5. Ja, avslut i mål. Dujakier, han gör sitt tredje mål. Och nu är det återigen tre bollar som skiljer Belgien och Sverige. Senare i höst är det som... Main Road går av stapeln, även ett lag från grupp F kommer ingå i den gruppen då för Sverige. Först och främst matchen här som ska avverkas och matchen är igång. Sverige såklart i blått och gult, det är en våldsam kollision här. Kadivar kommer inte loss och så kommer ett avslut. Ja, från Mardanian som precis kommit in. Vänsterbollen fortsätter i spel. Yta på höger kanten för Armenien och det är mycket nära framför mål. Och så spelas det fel ännu en gång. Det kan det vara den här gången. Kommer Smajlovic dit för räddning. Martin rycker sig förbi. Kolla här och läget för Sverige. Returen ut. Jonsson håller i. Och varför skjuter du inte? Kan man ju fråga sig. Legit som gör 1-0 Sverige! Med knappa 6 minuter kvar och den första halvleken trycker den svenska lagkaptenen i ledningsmålet. Legit vinner bollen och är ensam med målvakten Christian Legit. Tåpallar in 2-0-målet för Sverige! Långt ifrån ett hattrick. Skadian med räddningen den gången här åt andra hållet. Armenien kommer med mycket fart och rullar in reduceringen. Sarogalstian reducerar till 1-2. Legic, kolla vad läckert av Legic och skjuter han. Och det är touch och det är skott och det är Smajlovic och så skjuts det. Springer emellan, Legic får inte bollen tillbaka så kommer ett avslut. Arman står rätt återigen. Här är Kadivar. Läcker touch och vilket mål sen! Nima Kadivar! Sverige leder 3-1. Sätter den igång spelet snabbt också. Läxt lyckas inte med den dragningen. Ett 2-1 läge och vilken räddning sen! Hur gör han den räddningen? Robin Armand som är en gigant nere på planen. Så igen skjuter, men där går signalen va? Eller ja, Sverige ska spela igång det här. Det kommer i alla fall, oavsett vad, bli svensk seger. Där går signalen. För 4 år sedan så förlorade Sverige i EM-kvalet mot Armenien 4-3. Nu i VM-kvalet, 4 år senare, ja, då vinner Sverige 3-1. 2 gånger Christian Legic och så Nima Kadivar.